Hej och välkomna till Linus Gaming och en liten Minecraft-video. Idag tänkte jag bygga en gris, det ser lite av mina gamla försök. Jag vet inte om jag tror bara jag hinner. Men då ska vi börja. Så det första vi borde göra då är att bygga in en gris. Så jag kan få se lite här. Hur du ser ut, grisen. Spåna inte. Varför spånar du där? Till baka. Fy. Okay, här är en inbörd. Egentligen så är det nog bättre om vi gör så här. Hallå? Just det, han kan hoppa över glas. Kolla på den så här. Hej grisen, okej. Du har fin. Hör ni? Men nej, jag bygger inte en gris. Jag bygger en alien istället. Det är så mycket här. Ska vi ha lite material här för att bygga? Eller? Jag tänkte bara bygga huvudet liksom. Och där borta ser ni nog att jag har texturpack på. Där. Jag kan visa det sen. Ett litet texturpack jag har gjort. Så där, jag håller på att bygga en alien. Som ni kanske vet. För att jag sa det liksom. Hur ser en alien ut? Jag kan vänta. Okej, jag blir en söt alien. Eller så ser det där. Alltså det finns två saker där som ser ut som det är ögonbryn. Eller så är det en alien som tittar upp. Jag kör mer på att det är ögonbryn för det är det jag tycker det är som är. Så om vi gör så här. Yay. Då måste vi göra ett öga. Oh my god. Jag är redan rädd för honom. Kapitel i ögat. Pet! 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 Då tänkte jag att alla aliens har... Det här verkar vara någon... Det är nu en god och en alien. Men alla aliens har små fläckar. Bort. Usch, jag längtar om jag... Åh, jag vill att de ska ta bort det, att slimeklubbar inte spånar på sådana här världar. Du är läskig. Det här är en alien. Det har redan gått typ 5 minuter av videon ungefär, så... Kan vi göra det här roligt? Det här går lite överstyr då. Men... Fast om vi gör det så kan... Inte ha dem på, tror jag. Jag vet en rolig sak, om man gör så, vi måste ta bort. Det här blev lite svårt. Så om jag nu trycker på hans öga så då borde ögat åka ut, tänker jag så. Jag vill inte att det ska vara grönt liksom, så att det ser ut som det. En utbyggelse. Jag sa såhär, jag vill inte att det ska, för då ser det ut som en vad. Varför vill du inte funka nu då? Nu funkar det. Han tappar ögat. Vi kollar på ögat. Nej, jag måste göra såhär. Alltså det... Jag tänker såhär. Så om vi... Och då vill jag ju gärna att det ska göra så här. Så att vi gör så här. Jag är inte världsbäst på att röra sig en kopp.
på redstone-koppling. Jag ska bara kolla upp det här. Det vet jag. Eller om det är... Ja, bra, det vet jag. Jag är liksom inte världsbäst på att koppla redstones där, men... Ganska bra det ändå, tycker jag. Tycker jag själv. Andra får se vad de vill. Men jag tycker det är bra. Jag råkar ta bort den. Nej. Så ska jag så att hans ögon liksom bara ploppar ut. Det lät fel. Det lät bättre i mitt huvud. Så nu tror jag på att det borde funka. Så nu ska vi koppla den lite bättre här. Akta, bort från den gamla grisburen. Men bort! Puff, nu borta. Ja, där kan det trycket. Tror jag. Om inte alla kan det trycket var jag lite oschysst, men... In här. Där, och sen ska vi göra så här. Håll ögonen ute. Det gäller så bättre. Ja, det här var alltså... Ja, nu är Alien klar. Jag ska kolla hur mycket tid vi har kvar. 2 minuter har vi kvar. Jag vill inte göra så långa videor. Det här är alltså lite av saker om mitt textback. Som FNAF World-direkten. Jag vet inte om jag kommer spela FNAF World på kanalen. Jag har det, men jag vet inte. Jag har kommit ganska långt, så det... dumt att köra det. Och här är skalet direkt. Det är den jag är mest stolt av. Jag ska bara... ska vi se här. Jag ska sätta på mig den. Det enda som jag har ändrat i den, alltså hur den ser ut, det är skalet, huvudet här. Så här ser man ut med den. Nu tänkte jag att det var likadant som att man kunde, men det kan man inte. Egentligen är det bara dumt att ha byxorna på sig, för de hjälper inget. Fem. Nej. Varför är jag så dålig på det jag körde Minecraft? Här. Så här ser man ut med hjälmen. Och byxorna, så vi tar bort byxorna. Och så bara fyller. Så egentligen kan man sätta på sig bara skorna, så får man inte som ett lite... Och så kan man sätta på sig hjälmen typ, så nu är jag dags att skata. Nu, för jag har benskydd och allt. Jag har några andra textverk som jag kan visa er typ någon annan video. Men jag tror det här är allt för den här gången, för vi har 17 sekunder kvar. Oj, vänta, jag ska visa en sak. Det är mitt gamla huvud. Så jag såg ut förut till mitt gamla skriv. Ja. Där. Timer klar. Stoppa. Så. Det var allt för den här gången då. På min kanal här. Hej. Jag hoppas ni gillar det. Så ses vi i nästa video. Hej!